Titta på mig, här har du ett levande exempel på att det är bortkastad tid att äta en massa piller. Det lärde jag mig förra hösten, jag var inne på sjukhuset och fick sådana här strålförkortningsmedel, vet, prostatapiller alltså. Ja, men jag går ju inte alla reda på sånt, va, utan det brukar käringar sköta åt mig hemma, det är därför jag gifter, va. Så hon la fram ett sånt där strålförkortningspiller varje morgon då, va, in till tallriken där. Och det gick ju bra, jag åt och där började rätta säkert. Men sen reste hon bort till 14 dagar. Då hände det som inte fick hända. Jag skiftade med katta. Ja visst, i 14 dagar åt jag kattas p-piller och åt mina prostatapiller. Men inte fan märkte vi mina skillnader. Ja, men jag har inte kättlat och katta och pissar som hos han. Ni kan slänga era piller all världens väg, ni gör inte ett fem. Ja, Mats, då var det snart dags för en ny föreställning av Sommarbuskis. Mats Ljung som har hållit på i många år i det här gebitet. Du är ju något av en buskiskung här i Sverige. Finns det några knep, det undrar jag, när man fångar in en publik? Några här knep för att få folk att skratta? Ja, det är klart. Mamma, att det är ju... inte du taggad på gällen. Jag har varit Mats Ljung, nu är du mig här i filmen och jag tänkte höra med dig om det finns några knep för att vara rolig. Men... jag hade frågat dig, hur länge har du stått på scenen i hela ditt liv? I ett streck? Ja, det... en gång stod jag... jag stod i 4 timmar. 8 timmar var det faktiskt. Hur det blir igen. Nu är det så här, nu får du faktiskt uppföra lite grann. Det är ju Anders som håller på att intervjua här. Det här är ju meningslöst, det ser vi ju. Har du varit ut för indian? Han som var ut för indian? Det var det för... kan du ta det här med intervjuet? Ja, vi får göra om det här senare. Nej, en får acceptera att den åldras istället, pojkar. Det är bara att acceptera det. Och det har med gravitationskraft att göra, det vet ni, pojkar. I början, då sitter ju alla kustringar här uppe, va. Sen håller dragningskraften på och släpar igenom livet och drar neråt. Till slut sitter den här runt röv alltihop, va. Ser ut som en upp och ner på Vampera. Det är bara att acceptera. Det är inte lika roligt att springa på badstränderna med vad sen det är att göra. Ja, jag går inte dit längre. Kärringen hemma och bär sig så konstigt att när vi kommer till badstrand då så jag står och hålla filten och så byta hummen innanför det då. Och då kavlar Åsa klänningar och så blänger hon över kanten på alla de unga tösarna som guppar i sanna. Och sen tar hon ett görtag i magavarken och tittar där. Vad är det? Ja, det känner du igen. Sen blir det hälsokurs när jag upptäckte det. Och vem drabbar det? Jo, Mac. 3 dagar efter att hälsokursen börjar så ändrar sig hela kasthållet hemma. Ja, det är säkert. Vi äter filmjölk till frukost, va? Men det är ju surt det helandet så behöver vi sockra lite. Annars rullar det ju tunga upp sig som en flerp i truten, va? Men denne mörnen var sockert borta. Jag satte någon näbbjädda på andra sidan bordet och sa, det är farligt med socker. Doktorn på kursen och gick, han hade analyserat socker och kommit fram till att det är nästan bara socker i socker. Får jag gå fram en burk med svarta vinbärsylt och hävde i 2 skedar i filmjölk, det blir kemikalieblått alltid. Då börjar jag titta efter cornflakesarna, va? Vi har såna här cornflakespaket stå på bordet, vi brukar häva i lite i filmjölk bara för dessa kraschar, sen vet att den äter, va. Men det var värt det jobb. Doktorn hade analyserat fram bara socker i den paketen då. Då började jag ju bli vresig, det är klart, för jag har sådana förändringar i en traditionsrik frukost. Det tycker jag inte om. Så jag har sugna tv-bord. Då var denna som hon ville blidka mig, förstår du? För då så låg gulla, då la hon huvudet på sned kisa med ögon. Så sa hon ena som hon sa förr, ni vet, pojkar. Då sa hon alltid älskling då innan fick varka i öra, va? Men nu var det ett nytt kärleksord du hade hetat på och höll med om att det låter falskt och la huvudet på sned och säger då, mysli? Sen sköv hon fram en kavott med gröpe till mig.
Samme jädra gröp jag hade forat kora med en timme tidigare. Den hade varit på Ica och lyckats ge 40 kronor kilo för. Två sker hem då i filmjölka, då var hon stärkt av sina framgångar. Då vände hon sig under deskebänken. Där hade hon odlat någon skit i en glasburk. Det var någon jädra dynga som sparbarn kunde ge reklam för en jädra alfalfa eller vad fan det är. Den stack hon ner sin lilla nypa och tog en tarva färskt gräs och la på min macka. Sen den morgonen äter jag gräs och gröpet och frukost. Jag bara går och väntar på att jag ska börja mjölka. Det måste vara en total anpassning utav människan vi är på väg. Och vad fan ska vi med gräsklippare till när vi kan beta själva? Vad är detta för någonting? Ja, vad är det? 40-0! Vem är det som leder med sån med det? Du står till 40-0! De andra måste vara riktigt värdelösa! Vad är hans fel? Då ska jag gå och hyra en egen barna som jag och Albert. Vi kan ha honom. Vi kan ha ovett. Kan vi ha det ska jag göra. Så här, titta här. Va? Här så ska vi vara nu, Albert. Nej, får vi inte vara. Du, men detta har jag hyrt alltihopa. Nu ska vi ha eget OVS. Kom här till Albert och se. Här ska vi vara och hyr. Jag har med Albert. Nu ska vi ha springning. Springa här 21 och 2 meter. 23 meter är nästan. Brukar de inte springa 100 meter? Och sen får vi inte börja springa innan det här smullet. Vi förstår. Nu ska det vara i denna banan. Vad är så? Vad är denna banan? Så. Nej fan, du får skjuta Albert. Du får skjuta för du står vid sidan. Så skjuter du så ser du klara färdiga på en fast spring. Så springer jag. Får du springa mig? Lägg pistolen först in och spring. Klara! Nej, Albert, du måste skälla lite. Du måste bli väskakad. Jag börjar om. Klara! Färdiga! Gå! Nej, Albert! Nej, Albert, du måste vara fram till detta. Jo, du ska ställa dig. Vad fej! Som det smalde på hans opionväckel. Det var Albert! Albert! Vi har inte börjat.
helvete!